Ja, god dag og velkommen til Rasna tja Øste kommune. I dag 22. februar og Býráðsfundur var i går, tjørskvalde. Og vi får nå at jeg kan gjøre funden i tjørskvalde i vi kjipa og for jeg viser deg om av korsen og annet som hvert vi har vidt kjørst. Og hver er i vi kjipa etter vi da tidsje til det simiske mal. De som er ho etter at lesa malen nærre, de får inn av heimasynet til kommunene. Og du bøyra og Býráðsfundur. Og så takk at det Býráðsfundur i jar. Fanta funda fra sak. Og så kunne du til lesa tilmelde fra omsynning og nevnda vi tjener til fund. Til funden i jar var å heile nødja malaskra til anna tømon større fundene i nærsa. Men nekva av malen er å stols omsakner som vi tverfrum are. Døyde ut etter omsøkt. Så ikke malen nødt til her. Først av malen skra, det var omsøkt og kjeip av matrikkelnummer 8F i Norragøtta. Det dreier seg om inn i delen av Norragøtta, her som bygninger som Kretan og gjør. Tar søkje om at legge kjeipen nummer 8F av 3F. Svinn og stykje, så tar kunne kjipa sitt arbeid betri av vøkkenu. Malen ble vittjørt nekka, men bøyra i yngtje af hoa flere opplysningar om malen her mittlen teknikar og annars hori, så det ble eima samtidig at bøyna av malen i atrinnevnt. Som i utgangsstøy er bøyra i jævlig tivir fri omsøkning tja omsøkjarnon. Men her er nekkur upplýsingar at sjætt som býr ikkje arma sýja. Mal 2, það var vinnu ekki sér 2 að króar tenga. Det er svolægis her fyrir nekkar tvísugjandi, så hættu við denna lýsingar aðtak um vinnu ekki í kommunni. Og við skýpa og vinnu ekki svolægis at nökkra tæmun til svölu og nökkra tæmun til laugjó. Vanlig mannagong er at ökjur som er nýr við sjávarmalan er et laugjó frá kommunni. Men hér som fyrir hún heimann samtykti at Króartengi í Lórvík, þessi fyrir að taka hann her, upp her, til Hebaith, et ökji her, skuldi vera til sölu. Men eittir fylgjandi er man svo komin til það nýr stofu at þið rættast að halda sig til því meir regluna at ökjur som er nýr við sjávarmalan og hann ökjur som við gjerði, vera til laugjó. Og það er svo einmal samtíkt að við slíti hættu ökki frá sölu ökki til laugjó ökki. Svo þetta við kan laugjast í út í framtíð. Svo var það normering til skólaspyrran. Á hérna frá skólaslinni um að endurskóa verandi normering. Til svo lagði sig að östu kommuna var það kommunan sem var það fyrstu landinu sem stónsætti á kommunalan forskóla. Og man gjørði enn annumering ta som eftir at det östarsfalk per nutju næmingar við forskólanum. Það annumeringin hefur haft lykka yntil nú, men hún hefur ávisar elbjóngar vissar. Því að samstundu sem að samtíkt að það skal vera lykka enn einhver námsfröingar svo inni við hugnum som lærara. Og þið er að syndur enn elbjóngar ta og það er afhengjult af næmingatalnum, så det er ikke alltid så lagt af hvað planlagt. Og fram til að ekki mann æsni að metur mann æsni að tóginni komin her til að við endur skóðan og verðina og faktist uppnum meira af skóðanspyrran. Við erum ekki glæð fyrir skóðanspyrran til að sálsjöð sofa endi annan og halda að við skóðum uppnum meira skóðanspyrran svolægis að þið er alltaf að lærari og að námsfröðingur inn í hverju flotts allan dag. Það var einmal samtíkt að það komið við því. Svo var það mál 4 til umsögn og vikana grófbrotni í Lórvík til Jóttlús H, som hefur sagt um að fóa vikka um þarra ökje her þar eru í dag. Tangstöðin til Jóttlús H er dag inn í Lórsvenni grófbrotni í Lórvík. Og hann er hér, tónlundsmunnen til Götu er hér. Og orsökinni þannig að það er færa í holdt við að endurnýta avlopsbetongi, vaska það og fóa sérfus hand og betonga annar persjóru og til það hafði brug fyrir hennar. Og maður ökki til að setja hennar tullega rönsustu upp. Og þetta er að við ekki sem kommunna ökki, men við vimmelda eftir að fóa laufið til það
fra Bjørnarssoni, og annars ikke vi da suttet om flere teknikere og få flere opplysninger om det. Men det var en masse samtidig at vi melder at det vekses vidt og ikke, så at det var en del mulighet av oss. Så man fem til borgere i Syregøtta, som ikke er kjøpet en stikk av treakt, så er det en grunnstikk. Talene er om her Syregøtta, og her kjøpte kommunen her fire det är förstås ju han är den här bygningen här det säger sig här på vi tog för ej att ta det bort så man kunde böta om sig förslag vi skift ner så vart det och så skulle man få ha på det och så där bygningen där till det fjäls det här säger sig att det bort står men vi det inte kom här till att vi det ha hampa öch än men börja ju och nämnde när halta att det rättas av kommunen och rätt där som man får just att det öch här som är gott bä för första trick då är det kanske frukkare syndrom. Då skulle gång man inte omsökerna mött. Och vi vill inte sälja omsökerna, att det inte. Så kommer vi till flera omsökerna och stål. Första omsökerna var kapprar och fälla i tinter som söker. I vill inte bara säga att det tar ju stål, sjöttan, eller stålen som vi möter är omar för 25 000 kronor så färda för byrra i till stövdaka. Allt under 25 000 kronor är vi mentnar nämnden heimel till att att låta ut. Men kapprar och fälla är söker om penning till att få köpa nödja bakt. Och till det här gjort där kommunen stål uppe av 30 kronor. Skådan är Lars Pall, tar söker om stål, tar söker om bäg till sin dagliga vissrömi och till läkare utbyggningar som är färre fram där. Här ser vi börja i att vi tackar att vi stålar där med 40 kronor som är vanlig extra stål omfram 40 kronor till att till att gälla det här ut ombyggningar som det är görsta skådelse. Så det resten finns det senaste år i den årliga stålen 100 000. Det får att det är östen hjärta vi har. Så det är Låsjan. Låsjan är finns det stålen vanliga så är det mittel 40 och 30 000. Och börjar hjärta dem 40 000 skall stålen vi har. Så det är äldre fälla i fjallet. Det jag finns ju en stål det senaste åren är allt från 20 upp till 40 000 RLI och jag är i 8 man där med 40 000 kronor. Det tar jag dagliga bestämmer. Så är det Vujingor som det senaste åren är och finns ju 400 000 stål från kommunen till ungdomsarbetet i Tajmon. Det blir östen i 8 Tajmon i år. Så var det en spännande verskattland om som har ut under framlösning av verskattland som til Torfinn Jakobsson vi fletcher her i Götta som jeg har sammen skriva skrøvner til Jekan Isaksen til denne krimirø og det er fyrir vi at gjøre en teaser som det kallar det og en pilot som skal være vi til at selja etta filmen og det hoskottet til disse serierna vi til er større public service stånar, så som DDR eller BBC, som bär jag visst att ha. Det är söker kommunen 230 000 och att det söker är 230 000 för öron. Kommunen är äkta spänt i Sverigeskattande och vidare vi från början och vi har sagt att vi vill stola där med 150 000 till Sverigeskattande. Så är det grävt som har finnit en stål om årliga som är vid omlag 40 000 i fjärrvärden av Trush. Och jag är hemma till en maltid att vi får en 40 000 kronor till stål och det här börjar samtidigt. Samt om. Så det omsöker Larvik som inte har fått lagt några matriklar när matriklar samman. Han till sådär som vi kommer att öjer då en öjer att läsa matriklar ner och inte har fått att läsa samman i en matrikl. Så börjar jag till att det är grunden till att jag börjar köpa nödvändigt och till er rätt. Vi tilmelder det. Så er det fester i Larvik, så bent i Larvik, som ikke er kjøpet den neste grunn på festen. Og så er det sånn at Taska kommune vil melde det til, og til Kjær kommunen. Det var en masse antikt, at jeg kan undre tilmelde det ikke på kjøren og tilmelde det fra på etter festen. Et vanlig byggemål som er holdt seg til byggesamtiktene til kommunene, vi är aggrad i teknisk omsidning, men så är det så att vi först vill jag borgare söka om Fravik
og til den næsta mal nummer 16, at det borgarstjórin Frávik að byggja skúr í Marsk. Og omsetningi mel til at það kan man gera, því at við grundgeving og snýtt onki oma fyrir, þessi skúrin kemur að granna til heia og at við tói klasúli í byggjulöfnum at um okkur sveir gjörst oma fyrir, så man øyer inn av skolen og takka nyer og gjalda sjolver fyrir det. Men som er ønsket at atlan fyrir økje og man fyrir og til møter heia, då heldur man at det vi leie at gjøre fravik til vanlig avsetting av den bitsatt. Så det mal seitjan, det dreier seg om vi bøltstøyne i Lorvik, innan det av korsen. Hette korset ikke ordet der først, her skjer det i atlan stikken her, og her og her, så hetta økje her ligger mitt. Hetta økje var gjørst. Da når jeg hadde begjørt, og her hadde arbeidsmenn sin arbeidsskole erstattet det. Så igjen jeg hadde økje lige med som bare sånn. Hvis man tidligere pekte av det til grunnstidkje. Her når jeg fyrer, som er husker vikt. Og så er det at jeg kan skjøtt opp at man ikke tenker hetta pekte her og hvis det gjør det ordentlig grunnstidkje. Nå tar jeg etterspåringen at grunnstidkje så stavler i alle kommunene og ikke minst i Lørvik. Løtene Likker at du økje bare som at du har fløttet her, og man heldur om man færre nekbett nytt og vitt og gjør det til grunnsvitsj. Så det blir øyma samtidig. Så det mal 18, det hakkane brinvær i gæren under Lorvig. Det var vi vet over, 1. desember måndag var, at vi hatt og Jag har haft en stor liten lunch och det var en trång till sjön och så vidare. Och här är matrikeln här är elteknik. Byggsum vissjusbyggning. Det som hände då att vi där mänga sig att det är först tjauråk och smagrad du kom upp om. Men hända där var också särligt och tjaunon och det kom några skålingar upp om. Och gjorde det större skaja och hända byggningar. Så hör man kanna rätta lunche och väl. Fosse man ska fyrbygga hästen och framtiden. Det som man har kommit till är att man har förhackat hända den här gärden av en meter. Så är man så vaktar man att teker allra största ärbjörgande vi allt och fysa. Och fram till så gör man en värjegar innanför här som är med till Tutsjo. Han skulle göra så lägga av kommunen är fär vid att göra brunar stå här på ett. Att man tar gärden som på grund av det tekniska stället att vara 30 cm vid hacka av en meter Tutsjo. Så det är skuld till en skålen kommer på matur grävkastet. Östnyt att det hackar en meter så täcker gärden värjegarden innanför ta mesta av köknen, det här råknar man vid. Det är för att sitta ökje för byggningarna och ökje nedbant, vi har 55 utbyggare här och kommer kanske flera alls rätt och är av vissa kommer och kommunen ger östnyt och en av brunan står här. Mäktig kostnad är om 1 miljon, men börjar samtidigt så att vi får att inhönta tillbåd på att göra ett arbete. Och det som fyrbils ligger i korsen är att man gör faktiskt en fyrbils vid utdragare, så kör man utdragare. Så man vantar inte att arbetet är så störst. Sista malas krav, vi har där stått under Götjägg. Här hade vi den spännande arkitektakappen ute och det som uppskottet som dödsnämnden helt var bäst var uppskottet från Spel Jakobsen arkitekton. Men jag synes att jag vill tåsa att du fram vad kostar det här och hur snäga penning vill man bruka på det här. Och i samråd vi har stäckt den hemma så tåsa sig att du fram om kvärt är en realistisk uppad. Och det här man också kommer till Fudjanövden har med all tid att vi brukar i mesta läge 35 miljoner kronor till Badnagaren vid Ötlund. Det här är bäg av inbyggd och projekterig och ättelit och utan omrörs och sådär. 35 miljoner vi ætlum. Hætta verið svo það som arkitektan er og som við skulle arbeida við er við og uppfra að það halda sig innan fyrsta 500 miljoner. Fundur við að lótja klokkan 12:30 og som allt við hafa því spurningar eller viðmessingar så er þið velkomin að kontakta okkur. Senda mér en teldibost eller ringja bæðlöslum. Takk fyrir og hafa en góðan dag.